Hej och välkommen till dagens video. Idag ska vi ta och prova lite polémedel, tänkte jag. Det har kommit lite polémedel till mig som jag skickade till mig. Bland annat Tearshine, jag har Purest, sen har jag Articleans och även Mansurna som är min favorit. Så jag ska se hur de här står sig mot den här och så ska vi jämföra pris och massa saker i den här videon. Så är du ny på kanalen får du gärna följa och så rullar vi igång med testet helt enkelt. Innan vi drar igång själva testet så vill jag säga att det här inlägget är sponsrat av egentligen alla leverantörer som levererar produkter till det här idag. Jag har fått en polermaskin av Waxdog, lite polermedel av Autodude och även från Purest och Tearshine och Articleen såklart. Så jag ska ta den här Saben, den är ju ganska blank och fin nu eftersom jag är klar. Men den här var rätt risig så vi ska ta och polera upp den här Saben och jag kommer göra det med alla medel. Och mitt mål, det här får ni inte glömma heller nu då, är ju mina tankar kring polermedel. Viktiga nu för mig är att det går att polera i ett steg för att få bort de flesta reporna och få en bra finish utan att behöva liksom köra många steg och sådär. Men sen såklart, en del av de här medlen som jag har här är ju inte gjorda för en steg. Så att, ja, det blir inte helt rättvist men det blir mitt test. Så idag gör vi så helt enkelt. Eftersom jag har gjort det här i några år så finns det även andra bilvårdsklipp på kanalen. Så in och kika och se om det är något som kan passa dig. Glöm nu heller inte att prenumerera så du inte missar nya klipp som kommer. Och medlen som jag har som jag vill jämföra mot. Det här är mitt absoluta favoritmedel. Det här är Mansurna 400. Det är stört prisvänligt. Jag bara älskar det här medlet. Länk finns här nere, där hittar ni alla uppdaterade priser. Så klickar ni på länkarna där så kommer ni till produkten och då får ni dagens priser så att den här videon är aktuell även in i framtiden. Tearshine, och det är viktigt att säga att den här är en prototyp. Den här är inte klar, men den här är med i testet. Och sen så har jag fått även den här Purest. De har tre olika medel. Vi testar alla tre, men som sagt, jag är ute efter en enstegs polermedel, men de här är med. Sen har vi en annan liten gammal favorit som snart är slut, blink blink. Articleen, Heavy Cut och Medium Compound, de här kommer vi köra idag också. Vi börjar testet med Mansurna 400 som är ett väldigt prisvänligt medel som är perfekt för enstegspolering. Det här är ett medel som jag har testat tidigare på kanalen och jag har använt det under flera år. Och det här är mitt medel som jag alltid landar på som jag går tillbaka till för det här är min favorit. Det här är nämligen ett medel som gör en bra avverkning. Dessutom lämnar det en fin finish i ett steg om man vill. Vill man ha mer avverkning så kan man köra tvåstegspolering men oftast så räcker det med ett steg med det här medlet. Det här medlet har mest fördelar men det finns några nackdelar och en av dem är att det dammar lite grann när man kör. Men det är inte så jättefarligt och det är inget som har stört mig speciellt mycket faktiskt. Och förutom att det är ett bra enstegsmedel så är det dessutom billigast i det här testet. Man får en hel liter också om man vill, det finns även små flaskor för den som vill ha det. Näst ut i mitt test, det är Tearshines prototypversion av den här Spray Polish som de håller på att utveckla. Och i det här paketet får man dessutom med en drissa. Eftersom det är ett nytt medel så testar jag först att polera med ett steg som är min goal i det här testet. Och sen så ska vi även testa att köra i flera steg för att se hur avverkningen är med lite andra trisser och sådär. Men vi börjar med en enstegspolering här på sidan. Det första jag slås av är att det är en spray polish, men det är inte så jättesprayig enligt min mening, men jag kommer till det lite senare här. Men i övrigt så är det ett bra medel som avverkar bra och det lämnar en väldigt fin finish. Det är trevligt och lättarbetat medel. När jag testar att köra med en ultrissa så får jag helt klart bättre avverkning och det lämnar även en ganska bra finish trots att det är en så pass grov trissa.
Det här testet gör jag nu i 2 steg för att få en ultimat glans och det blev väldigt, väldigt bra i min mening. Kul med lite nytänk och är väldigt spännande att det är ett så pass bra medel direkt, även om det är en prototyp. Men jag har lite klagomål ändå, trots att det är ett bra medel. När det kommer till Tearshine så måste jag säga att det är en pluspoäng för att ni gör lite nytänk. Det är jättekul. Här är en spray polish, men den är ju inte så jättesprayig. Jag ska vara snäll för det här är en prototyp, men... om vi tar en pad här, till exempel den här, som du sprayar på här nu, så får du ut, och konsistensen är aningen lösare än vad det är på en vanligt polermedel, men jag ser det liksom inte vitsen med att ha en spraytrigger, annat än det kanske blir en artikel mindre att ha i sortimentet, så att jag fattar idén, och det är ingen dum idé att komma med något nytt heller. Nej, jag testade att blanda ut det lite med vatten, för det var så här jag hade hoppats att den skulle vara. Nu har jag blandat ut den här med vatten och jag vill ju att den ska liksom bli så här. Jag fattar om det inte är möjligt, men det var så min förhoppning var. Och jag har provat att polera med det här, man har blandat med vatten, exakt mängd kommer jag inte ihåg. Och det är lite sämre avverkning blir det, men jättefin glans blir det. Jag kör som den är, ni behöver inte laborera med vatten hemma. Men min förhoppning var att den skulle vara lite mer som en liksom dusch. Inte som att den klickar som en vanlig polermedelsflaska, om ni förstår. Näst på tur är Purest som har levererat 3 olika polermedel till mig. Ett heavy, ett medium och ett light polish. Så ska jag testa, se hur de här är. Helst skulle jag vilja se 1 av medlen som en ensteg. Men vi testar alla 3 för att se vilket som lämpar sig bäst. Det jag gör nu är att jag polerar den här lite större delen av motorhuven i 3 steg. Och efter varje steg så evaluerar jag och ser hur mycket repor som har försvunnit och ser hur glansen blir. Och förvånansvärt så är det faktiskt ganska bra i alla 3 stegen. Men självklart blir det ju svinfin glans när man polerar en bil i 3 steg. Det svåra när man har olika medel är att veta vilken av medlen som lämpar sig bäst för ett enstegsmedel, om man säger. Och man får liksom välja här, vill man ha bra glans eller vill man ha bra avverkning? Eller så tar man medel helt enkelt och kör det. Och här på den här lilla delen här så kör jag mediummedlet och det blir faktiskt en helt okej avverkning och en helt okej glans med det. Med medlen har en trevlig arbetstid. Du kan köra både oscillerande och roterande maskin på de här medlen. Dessutom så innehåller de inga fillers. Sen så ska jag säga att de här medlen, ska du köpa alla 3 så blir det ju ganska mycket pengar kan jag tycka för att få en bra avverkning. Men du kan ju köpa grov eller medium för att få en bra avverkning med en relativt bra glans. Men jag hade helst sett att man kanske hade lite mer info på hemsidan vilket medel som lämpar sig bäst för enstegspolermedel. Prismässigt så hamnar de längre ner än till exempel Tearshine, men det skiljer så otroligt lite, vi pratar kronor här, så att prismässigt så är det ändå rätt så okej faktiskt. Arteclean har förutom en väldigt bra YouTube-kanal även bra polermedel, och Arteclean's Heavy Cut som jag har använt ganska mycket är ett medel som jag gillar väldigt mycket. Det här beter sig otroligt likt Menzerna 400 och lämpar sig superbra för enstegspolering som ger bra avräkning och en bra glans. Det är inte alltid så lätt att sätta ord på vad det är som är så bra, men när man använder det här medlet så beter det sig på ett sätt som man förväntar sig att ett bra polermedel ska bete sig. Det är lätt att jobba med och man ser lacken när man jobbar med det, och ja, det är svårt att förklara, men
Hur som helst, väldigt bra medel. Och som jag sa tidigare, superbra avverkning och bra glans i ett steg. Det enda som jag kan gnälla på är priset på den här produkten. Den är lite dyr kan jag tycka. Men samtidigt så behöver du bara en produkt som kan göra allt. Så att, ja, hur som helst. Det kommer att återspeglas i min score som jag har på min whiteboard här som vi ska gå igenom nu. Det första vi tittar på är avverkning och då vinner Arteclean och Mensurna för de har bäst avverkning när det kommer till enstegs polermedel. Purest, den som jämförs i den här raden, det är deras medium som är deras, som jag skulle säga då, ensteg av de tre som de har. Tearshine kommer två och sen så Purest då, sex i avverkning. Glans, då ligger Tearshine högst och sen kommer Arteclean och Purest, alla de är relativt lika. Och bäst som enstegsmedel är ju såklart Mensurna och även Arteclean. De har bäst avverkning och i förhållande till glans så är de bäst. Tearshine kommer med en 7a där och Purest en 5a. För jag tycker att det saknas lite avverkning på medium. Och det saknas även lite glans på medium. Så jag vet, ja. När det kommer till konsistens så tycker jag att Arteclean och Mensurna är bäst. De har en trevligare konsistens att jobba med än de andra. Även om de andra är väldigt bra. Det skiljer typ väldigt lite. Arbetstid, det kan vara smaksak på den där också ska jag säga innan jag går vidare. Hur länge man kan polera med medlen så tycker jag att både Mensurna och Arteclean är väldigt bra där. Det beror också lite på vilken lack det är så det är lite svårt att säga. Men de tycker jag är bäst helt enkelt att de här kommer lika Purest och Tearshine. Damm så tycker jag att Mensurna dammar lite och det gjorde Purest lite grann också men inte så farligt. Arteclean och Tearshine är samma där. Pris däremot är där det skiljer sig mest. En flaska Mensurna som är en liter kostar 479 kronor. Purest finns ingen flaska som är en liter men det finns 500 ml. Och per liter pris då så blir det 590 kronor. Så det skiljer det typ lite mer än 100 spänn. Tearshine däremot kommer ganska högt här, skårar högt. För de har 596, så lite dyrare per liter. Men de skickar med två trisser också i samma paket. Så att, ja. Arteclean kommer sist där för deras en liter kostar 699. Så billigast är den här. Och sen kommer Tearshine, Purest och sist kommer Arteclean. Men ser vi på totalen av min bedömning, ni får göra en egen om ni vill. Så är det så att den bästa polermedlet i min serie här nu det är Mensurna. Näst bäst är Arteclean. Sen kommer Tearshine och sen Purest. Enligt den här. Som avslutning så vill jag bara säga att det spelar nog ingen större roll vilket medel du köper. Du kommer bli väldigt nöjd oavsett vad du köper. Skiljer superlite på Saben här. Det var någon lite mer avverkning på något och lite högre glans på något. Så slänger du på ett vax och sen är det ingen som ser någon skillnad i alla fall. Så att, superlite skillnad. Fördelen med Purest, de har ju ganska många alternativ. Så att du kan ju välja en grövre om du har en lack som kräver det till exempel. Men Mensurna har ju också det. Så att, ja. Alla har för- och nackdelar men jag tror att ni blir väldigt nöjda oavsett vilket ni köper. Så kommentera vilken ni gillar mest. Skriv här nere och skriv även varför ni tycker att den är bäst så att alla kan dela. Och tycker ni att det jag säger här är helt rubbish, skriv det också. Så bara ös på. Så kan det vara. Så glöm nu inte att följa på kanalen och prenumerera och följ även på Instagram och sådär. Så ska jag försöka lägga ut lite klipp så ofta jag hinner. Så tack för den här videon och hoppas att den gav er någon nytta. Ha det gott nu.